Har du tappat bort dig i myndighetsdjungeln? Svårt att inleda ärenden på nätet? Vem ska man kontakta för att få fart på sakerna? Som tur är så finns den offentliga förvaltningens gemensamma servicepunkt nära dig. Där får du sakkunnig hjälp från ett enda ställe. Vid servicepunkten möter du en mångkunnig servicerådgivare med omfattande kännedom om den offentliga förvaltningen som kan leda dig till rätta myndigheter och tjänster. Servicerådgivaren hjälper dig att få dina ärenden vidare. Många ärenden kan skötas genast vid servicepunkten. Servicerådgivaren guidar dig i att lätt och smidigt använda e-tjänster. Med servicepunktens kundterminaler kan du bekanta dig med myndigheternas digitala tjänster och lära dig använda dem självständigt. Ifall ditt ärende kräver mera ingående expertis får du med servicerådgivarens hjälp kontakt med sakkunniga vid olika myndigheter. Servicerådgivaren öppnar en distansförbindelse till experten. Du kan diskutera i lugn och ro konfidentiella ärenden och få dem skötta direkt med en myndighet, ansikte mot ansikte via en videoförbindelse. Då och då har olika myndigheter sakkunniga jour vid servicepunkten. Du kan utnyttja deras expertis, antingen med eller utan tidsbeställning. Om du måste lämna in blanketter eller ansökningar i pappersformat kan du göra det vid servicepunkten. Servicerådgivaren skannar och skickar dina handlingar vidare via e-post. Inget under att man träffar nöjda människor vid servicepunkten. Sköt ärenden vid servicepunkten.